Världen är i ständig förändring. Nya utmaningar måste mötas med bättre effektivisering, mer öppenhet och ökad datasäkerhet. Vårt mål är att skapa förutsättningar för en etisk och hållbar framtid där kvaliteten på offentliga tjänster förbättras, samtidigt som medborgarnas rättigheter tillvaratas. Tänk dig en virtuell assistent som hjälper dig med dina viktigaste prioriteringar. Ett verktyg som möjliggör datadrivna diskussioner och analyser. Beslut som gör skillnad. Vi kan bidra till hållbara konsekvensanalyser och beslutsspårning. Göra om data till resultat som betyder något. Vår domänexpertis kombineras med banbrytande teknik för att sömlöst hantera nya utmaningar. På så sätt kan vi förbättra arbetsdagen för offentligt anställda och vardagen för medborgarna. Med vår maskininlärning som bygger på automatiserade och intelligenta system kan vi distribuera och tilldela uppgifter effektivt och problemfritt baserat på ditt teams tillgänglighet och expertis. Vi analyserar och rekommenderar den bästa lösningen. Thank you, Public 360. Vår vision är att tillgängliggöra information av hög kvalitet genom ett användarvänligt system som bygger på öppenhet. Personuppgiftsskyddet är inbyggt och en viktig del av processen, vilket ger dig full kontroll över dina data. Känsliga uppgifter är alltid skyddade. Vi stödjer och automatiserar dina förfrågningar och möjliggör större öppenhet och enklare kommunikation mellan det offentliga och medborgarna. Vi vill ta utvecklingen ett steg längre. Detta är Public 360, vår vision för en bättre framtid. Att förbättra arbetsdagen för offentligt anställda och vardagen för medborgarna. Tillsammans skapar vi en bättre framtid för oss alla.